Det är något som Kronfors kommer att dra upp till Sandra och Sandra Näslund. Ja, riktigt snyggt första ut, kommer in mot andra. Klockren har öppnat backflip. Ser vi mot uppboxen. Härligt tråd. Och mot släta uppboxen. Jajamän, Klockren. Målboxen och ner. Härligt tråd. Det är från 12 år sedan som gottar in och första halvet. Så den går första. Riktigt härlig trea där. Ja, det är trengram. Kommer in mot andra halvet. Åh, framme fall! Så där måste vara svårt ändå då. Kommer in mot fjol halvboxen. Jajamän, vilket främst du gör här idag. Glada miner, bara glada miner. Kommer in mot lätta avboxen. Ja, visst där. Inget fel på den här öken alls än så länge. Kommer in mot avboxen, landar. Så flyttar vi